Hej tjejo! Hej! Okej, det är EM-kampanj nu. Har haft sommarlov i 2 dagar. Helt fantastiskt, eller hur? Ja. Ja, vi saknar redan skolan. Jag också. Va? Saknar redan skolan? Ja, det suger. Suger du av sommarlov? Ja. Ni är otroliga. Men vadå, vi får inte träna förut på varenda dag. Nej, det förstår jag. Men vad är det annars som saknar med skolan? Typ gemenskapen. Kompisarna. Ja, mm. Så man träffar inte alla. Läxorna. Ja, den saknar också. Men det är typ bara kul att vara i skolan. Ja, träffa alla. Tusen tack, ni är hjärtligt välkomna. Tack.